är det någon som kör om dig? För om det är det, då är det du som åker på ansvaret vid en krock, vid en olycka. För det är ju du som gör då sidledesförflyttningen. En fråga jag ofta får, det är ju det här att får jag göra en omkörning under körprov, alltså på uppkörningen. Man ser ju här att det är ju extremt många tankegångar som måste ske i hjärnan innan du påbörjar en omkörning. Men de vanligaste misstagen, det är ju by far det här att man har för Ja, nu ska vi komma in på kapitlet kring det här med omkörning. Omkörning kallas egentligen juridiskt format för ompassering. Kan redan ta och döda en eventuell gammal skröna som man fått höra för att när man gör en omkörning att det då skulle vara okej att köra för fort, alltså övertrassera hastigheten. Låt säga att man kör kanske på en 80-väg och sen ligger framförvarande fordon kanske i 70 och så vill man göra en omkörning av den. Och då skulle man kunna tänka tanken av att det blir ju säkrare om jag är på så kort tid som möjligt på fel, alltså motsatt sida. Om man tänker sig på en landsväg. Och då blir ju tankegången den att man kanske tror det att då blir det okej att köra för fort den stunden man gör om passeringen där, eller omkörningen då. Men så är det inte, utan det är ju under alla omständigheter är det förbjudet att övertrassera hastigheten. Så det finns inga undantag i det sammanhanget. Ganska vanlig missuppfattning. Nu kommer vi sen till själva omkörningen i sig som moment, så är ju det inte sällan gjort i den som vi utifrån statistiskt perspektiv kan se den absolut farligaste vägtrafikmiljön, det vill säga landsvägar. Omkörningar kan ju göra på motorväg också. Då får du ju större tid på dig att förbereda eftersom du inte har någon mötande trafik på din körbana. Det är ju det som då landsvägar har. Med det sagt, mötande trafik och även då korsande trafik som du har på landsvägar. Det vill säga större vägar som inte är motorvägar utanför tätort. Så har du även då korsningar. Så det är väldigt mycket att beakta. När vi pratar om omkörning, och nu pratar jag då om omkörning i landsvägsmiljö, så får man ju veta om det att du har ju då, om du kör 70 km/h, bara för att göra en liten enkel översättning till meter per sekund. Då kan ni undra varför ska man kunna ha den kunskapen. Ja, det är för att våra hastighetsmätare visar ju kilometer i timmen på hastighetsmätartavlan. Nackdelen med det är ju att om du kör 70 km/h då är det ju samma sak som 7 mil i en timme. Du kanske inte ska köra 7 mil på en timme på den där landsvägen, utan du ska ju bara hem efter en arbetsdag eller till träningen eller vad det nu är du är på väg till från. Så att kunna göra om sin hastighet, en hastighet till meter per sekund, får den fördelen att då kan du börja räkna på verkligen hur lång tid tar det, hur lång sträcka behöver jag, också hur avstånd till framförvarande fordon och sådana bitar. Så då gör man så att om vi tar nu som 70 km/h, ja absolut, matematiskt så är det dividerat med 3,6 eftersom det går 3600 sekunder på en timme. Men det är alldeles för avancerat att sitta och tänka den tanken när man är ute och kör bil. Det gör i alla fall inte jag. Utan då kan man i all enkelhet göra så att man tar 70 och så tar man 10%, alltså 7 då, gånger 3. Gånger 3 tar du alltid, oberoende vilken hastighet. Om det är 90, då blir det 9 gånger 3. Är det 110 väg, då är det 11 gånger 3, etc. etc. Resultatet du får då på den där 70-vägen, alltså 7 gånger 3 lika med 21, då får du att du rör dig ungefär 21 meter på en sekund. Det var väl ett smidigt sätt att göra om hastigheten från kilometer i timmen till meter per sekund. Så, nu kör vi på 70 landsväg, tänker vi oss. Vi funderar nu på att göra en omkörning, en ompassering av framförvarande fordon.
som nämnt innan så får man under inga omständigheter övertrassera hastigheten även om det är momentant för stunden vid omkörningsmomentet. Så finns det ingen sån juridik eller tillåtenhet eller vad man ska uttrycka sig. Så vi kör den på 70 km/h väg och då rör vi oss ungefär 21 meter per sekund. Ut med vägen så har du även sådana här kantreflexstolpar, de som är vita, som har en hel reflex på din sida och tvåprickig reflex på den motsatta sidan. De är det 50 meter emellan på vanligen, eller normalt sett. Och det gör ju det att kör du då 70 km/h, alltså 21 meter per sekund, så betyder ju det att du rör dig då ungefär 21 meter per sekund och du har 50 meter emellan, så det är ungefär 2,5 sekunder för det ungefär mellan stolparna i 70 km/h. Och det är en väldigt bra bedömningsgrej då om hur nära man är framförvarande fordon etc. att veta om det där med eller de här kantreflexstolparna är det 50 meter mellan vanligen. Så kommer då funderingen om det är värt att göra en omkörning. För det är ju så att det här ska ju också funderas över om det överhuvudtaget är värt. Och det är ju klart att ju långsammare framförvarande fordonet, ju så att säga enklare och smidigare kan du köra om det. Låt säga att du kör på den här 70-landsvägen och du har kanske en EPA-traktor eller en EU-bil, AM-bil så att säga, som går antingen till 30 eller 45 km/h. Ja, då är hastighetsskillnaden större, och i hastighetsskillnaden större, ja, då är det naturligtvis så också att tidsvinsten blir större, vilket ju är huvudorsaken till omkörningen överhuvudtaget. Det vill säga att du upplever att när du kör att du kommer att göra en tidsvinst genom att köra om det här framförvarande fordonet. Men det är inte mycket du tjänar, det är en halv sekund, kanske tjänar 1 sekund på att göra en omkörning på en sträcka kanske till och från jobbet, naturligtvis hur långt du har en mil ungefär, så tjänar du på den sträckan om omkörningen sker i början och du har en hastighetsdifferens på 10-15 km/h, så gör du ungefär kanske bara en halv minut, max 1 minuts tidsvinst. Så det är det man får hela tiden ha i bakhuvudet innan man fattar det där beslutet om det överhuvudtaget är värt att göra den där omkörningen, ompasseringen då. Men nu har vi i alla fall kommit till slutsatsen att du tycker uppenbarligen föraren att det är en tidsvinst att göra den här omkörningen. Och har du ett framförvarande fordon, det kör kanske i, låt säga, vi säger nu att det är en 80-väg, den kör i 70, vilket du kan utifrån en liksom känsloperspektiv känna som väldigt, väldigt långsamt. Ska du göra en omkörning av den och den omkörningen ska ske inom lagens ramar, då blir den, så det vill säga max 80 km/h. Du kan ju tänka dig själv att göra en omkörning av ett fordon i 80 km/h när det fordon du kör om kör i 70. Vem som helst kan ju förstå att den omkörningen kommer att ta väldigt lång tid. Väldigt lång tid betyder också samma sak som att det behöver en väldigt lång sträcka. Därav orsaken till det här som nämnt då, att ju fortare jag gör den här omkörningen, ju kortare tid är jag på fel sida av körbanan, alltså på motsatt körbana. Men som sagt att det är förbjudet att köra fortare än vad hastigheten på den aktuella vägsträckan är skyltad. Då är det enligt lagens mening, när du gör en omkörning, då gör du vad som kallas för en sidledesförflyttning. Det låter väldigt högtravande, men det är så det blir. Vilket innebär helt enkelt att allting du sammanstöter med i samband med den här sidledesförflyttningen som den här omkörningen då blir. För låt säga nu att du har då, låt säga ett par, 3 bilar bakom dig och den fjärde bilen i kön bakom dig. Låt säga nu att det kanske är något långsamgående fordon eller något sånt där framför. Den fjärde bilen längst bak i så att säga bilkön, då rör det ju på som i alla fall, påbörjar en omkörning av alla fordonen.
Då ska du inte, då det här gäller ju alltid, då måste du ha i tanken att under alla omständigheter inte bara hålla koll på om det överhuvudtaget är görbart framåt utifrån sikt, liksom hänseende, utan också vad händer snett bakom dig? Är det någon som kör om dig? För om det är det, då är det du som åker på ansvaret vid en krock, vid en olycka. För det är ju du som gör då sidledesförflyttningen. Så att det är ju jättestort ansvar, inte bara framåt, att den här, alltså framför, som den här omkörningen ska kunna fungera. Det ska också fungera med bakomvarande trafik, vilket ju väldigt få egentligen känner till, att så här ser lagen ut. Så du får alltså inte bara bryta ut ur en liksom, köbildning och tänka nu kör jag om och så vidare. Och bara tänka på att nu har jag god siktsträcka framåt att göra den här omkörningen. Och sen är det någon annan som har tänkt precis samma tanke som du har, fast några sekunder före dig. Och då sitter du och kör den rakt i sidan med en krock som resultat. Och det är alldeles uppenbart vems fel det blir. Det blir alltså den som gör sidledesförflyttningen. För den som redan ligger till omkörning gjorde ju sin sidledesförflyttning way back sen, alltså när dens omkörning påbörjades. När vi pratar om att göra omkörningen, och vi nu förbiser liksom bakomvarande trafiken, så brukar vi prata om vad som kallas för mörka och ljusa kurvor, backar, situationer. Det vill säga om det är en ljus situation, då är det goda siktmöjligheter, vilket innebär helt enkelt att du vet om att den här omkörningen kommer att kunna ske på ett trafiksäkert sätt. Så fort det är så kallat då en mörk situation, vilket innebär helt enkelt att situationen innehåller någon form av backkrön, kurva eller någon osäkert parti i form av kanske korsningar, står träd nära vägen, kan du misstänka att det kanske kan komma vilt, etc. etc. Så ni inser ju här att det är ju extremt många tankegångar som måste ske i hjärnan innan du påbörjar en omkörning. Det är inte bara att, så att säga, slänga sig om och köra förbi. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Vi brukar också prata om vad som kallas för flygande omkörning respektive accelererande omkörning. Flygande omkörning, ja, det är ju inte att det är någon helikopter med i bilden, utan flygande omkörning innebär helt enkelt att du har väldigt god sikt. Du har ett fordon framför dig som du kan se på väldigt stort avstånd. Flera 100 meters avstånd kan du se det där fordonet och vet redan i tidigt skede att det här fordonet kommer jag att köra om eller vill jag köra om. Och sikten finns där. Du ser kanske en halv kilometer, kanske kilometer bort. Då kan du behålla din fart. Du behöver inte ens sänka farten och gå så att säga in bakom för att sen göra en acceleration. Utan du kan så kallat då flyga förbi det fordonet. Därav namnet eller ordet då, flygande omkörning. Accelererande omkörning, det är som det låter helt enkelt att man måste göra en acceleration. Det betyder helt enkelt att nu är sikten sämre. Det är backigt, det är kurvigt, kanske lite mörkt, vad vet jag, etc. Du ligger bakom ett fordon och så att säga lurpassar. Du sitter och liksom säger, finns det möjlighet? Nej, det kommer möte. Och sen så kommer du ner i nedförsbacke. Nej, där är en omkörningsförbudsskylt längre fram, då går det inte heller. Och sen efter det här omkörningsförbudet har upphört, ingen mötande trafik, raksträcka, jättegod sikt. Nu ser du så kallat då din chans att göra den här omkörningen. Och då gör man en accelererande omkörning. Då, om du kör en manuell bil så finns det all god idé att till exempel gå om du kör då på 5:ans växel eller 6:an om det är 6 växlar då. Att du går ner en, kanske till och med 2 växlar för att få bättre effekt ut ur motorn den tiden du gör omkörningen. Det skulle man kunna tänka. Gör du med en automatlåda, då när man trycker gasen liksom i botten, då finns det i automatlådor
en funktion som kallas för kickdown-funktionen, och då gör den här nedväxlingen jag pratade innan om, som man gör med manuell växellåda. Då gör automatlådan det. Så att men ofta behöver man då gå förbi ett litet klick. Jag vet inte om det hördes, men ett litet klick behöver man passera gaspedalen för det här kickdownen ska träda i kraft, och då förbättrar effekten tiden med omkörningen. Återigen, inte för fort förhållande till hastighetsreglerna som gäller på den aktuella vägsträckan. Och sen är det ju också så här att sen ska vi gå tillbaks. Så att det är inte okej att ligga och köra på så att säga fel sida eller göra en omkörning. Och det gäller ju till och med också motorvägen. Om du kör, låt säga, på en hastighet som är 80 och snabbare, det vill säga 80, 90, 100, 110 och 120 väg. Så är det så att du ska ju, efter du har gjort ompasseringen och omkörningen av det fordonet, då ska du skyndsammast, då ska du alltså så tidigt så bara att det är trafiksäkert givetvis, gå tillbaks igen till högerkörfält eller då i rätt körbana om du är på en landsväg. Så den regeln finns också. I hastigheten understigande 80 km/h upp till 70 i motorvägsmiljön, då finns inte riktigt det juridiska kravet. Däremot gör du det alltid på landsvägar eftersom du har mötande trafik, så är det en helt annan situation. Och likadant blir det på så kallade 2+1-vägar där du har 2 körfält, kanske norrgående och ett södergående, för att sen växla 2 södergående och ett norrgående, alltså växelvisa körfält. Där ska man också naturligtvis i den vägtrafikmiljön, så snart det på trafiksäkert sätt kan ske, gå tillbaks till högerkörfält. En grej som man brukar alltid tas upp och vara frågetecken och funderingar kring när det gäller just omkörningar och sidledesförflyttningar, det är ju att det blir någon form av körfältsbyte. Och precis som tidigare nämnt, så är det av största vikt att kolla att det är fritt snett vänster bakom fordonen. Det brukar då kallas för döda vinkeln. Bilen har ju flera döda vinklar bakom de här så kallade A-stolparna, men det är mer en tätortsmiljö de ställer till problem. Döda vinkeln, det är ett så stort problem så att tillverkarna vet ju om det här. Och inte bara har man det här med backkameror och så vidare, utan man har faktiskt sitter små radar bakom bakhjulen, alltså innanför kofångaren där, kofångarplasten, så sitter 2 radar som på många moderna bilar, det har denna bilen. Så att om jag viker in den här spegeln så kan man ju alltså se då eventuellt att här finns det då en döda vinkelvarning eller blind spot då, varningssystem. Så vanligt är det med trafikolyckor i samband med döda vinkeln. Så det är ju inte för inte att man pratar mycket om just döda vinkeln. Så innan du gör den här sidledesförflyttningen, om det är nu på körfältsbyte på motorväg eller som vi då har största fokus på nu, det vill säga då omkörningar, så sidospeglarna, de täcker inte allt, och det var ju just det som var poängen. Det heter ju döda vinkeln, vilket innebär helt enkelt att det är den vinkeln som fordonet speglar, varken innerspegeln eller sidospegeln tar. Och det är ingen myt. Annars skulle inte tillverkarna sätta dit sådana här döda vinkelvarningssystem. Det skulle vara en fullkomligt onödig funktion då. Så de här döda vinkelsystemen finns ju av en orsak. Helt enkelt. Och har du en riktigt modern bil så har du då döda vinkelvarningssystem. Slår du på dessutom blinkers, kör riktigt åt det hållet som bilen har registrerat det är något fordon i döda vinkeln, då kan den blinka, varna att där är någonting. Och börjar du styra så börjar ratten faktiskt att vibrera för att tydliggöra för bilförarna att nu har jag alltså fått indikering på både att det lyser där, sen att det börjar blinka i den
när blinkersen aktiveras. Plus också att ratten vibrerar. Allt för att informera föraren om att det här körfältsbytet är inte så himla smart att utföra. Det vill säga trafikfarligt. Så hur ska man då kolla i speglar? Ja, bakåt är det ju då, om det är hur nära. Och det är klart, som jag nämnde innan, märker du att det är ett gäng bilar bakom dig, då kan du ju räkna ut att det kan ju vara nu någon i det här gänget bakom dig som du inte kan se, som bryter ut och gör en omkörning av dig. Och då får du ju inte, som nämnt tidigare, bara styra ut, för då blir det ju ditt fel eftersom du gör sidledesförflyttningen. Innerspegeln, sidospegeln och döda vinkeln. Och det är mycket prat om hur ska man titta i döda vinkeln. Ja, kort och gott kan man säga så här att ju lägre hastighet du kör, låt säga som här nu, där vi är nu och spelar in på en parkering. Ja, här är ju hastigheten väldigt låg. Ja, då kan du också titta väldigt mycket i döda vinklar och så vidare. Och vrida huvudet jättemycket. Ju högre hastigheten blir, ju försiktigare måste man vara med det. Det elever vanligtvis brukar göra, det är att man tar med sig ratten vid titt i döda vinkeln. Och då är det lite olika, för det finns elever som gör endera så att man tar med sig ratten, man är lite stel i överkroppen, man håller hårt i ratten och så. Så då är det lite stel och så tar man med sig ratten. Och det räcker ju bara med någon grads styrning i högre hastigheter. Låt säga 70 och snabbare. Då räcker det ju bara med lite styrning, alltså lite någon grad på ratten, alltså vinkling sådär. Så bara plötsligt är man iväg. Och en del elever, i synnerhet de som ska ta i och titta väldigt noga i döda vinkeln, tar i så mycket så att man använder ratten som ett mot, liksom tar emot med den. Så då går ratten åt fel håll. Var på väg in eller ut i diket. Så att det är också viktigt i den situationen att tänka, kolla i speglar och döda vinkeln. Att du är så avslappnad du kan så du inte får med dig ratten i tittandet. På ena eller andra hållet. Så. En tanke som har funnits med i vår värld i massor med år. Man brukar kalla det för blicken, pilen, filen. Vad man menar med det är att man kollar helt enkelt blicken, pilen, och det är blinkerspilen då man syftar till. Och sist tar man filen. Men det här är så gammeldags. Och det var så lugnt i trafiken förr. Så att då funkade det. Så idag får vi faktiskt addera lite till. Så det är alltså blicken, pilen och sen så får vi ta blicken igen. Och sen styrningen eller filbytet eller körfältsbytet eller sidledesförflyttningen. Så innerspegeln, sidospegeln, där är vinkeln, blicken, pilen. Och sen måste vi kolla att det fortfarande ser liksom nice ut, att det ser bra ut. Och sen våga göra den här sidledesförflyttningen, alltså styra ut och sen göra den här, om det nu är en accelererande omkörning, gasa på och då därmed kunna använda sig av eventuellt då de här automatlåda, kickdownen, eller att du har förberett den här accelererande omkörningen med en nedväxling i förhand. Men det kan vara bra att känna till liksom att automatlådebilar har den funktionen. Att kunna liksom växla ner och få öka varvet och därmed öka effektiviteten. Effekten på motorn. Det här med omkörningar och ompasseringar. De vanligaste misstagen det är ju by far det här att man har för kort siktsträcka framåt. Det är ett backkrön. Det är en kurva eller kanske ett trädparti och så vidare. Det är absolut det vanligaste. Och sen så motsatta sidan då behöver bromsa, så de du inte har sett. De behöver bromsa och väja för att du ska så att säga klara av din omkörning. Och därför blir det då vårdslöshet i trafik. Så att det där är ju jättefarligt, för det är ju så höga hastigheter. Du har ju ofta så att säga kört upp i hastigheter. Så kanske gör du då ovanpå allt en omkörning av ett längre fordon, låt säga en buss. Liksom 18 meter. Det tar tid att göra den där omkörningen. Tid är liksom sträcka. Och de två gör ju en hastighet. Så att det är inte konstigt att det är väldigt lätt att det blir farliga situationer.
De gånger jag har gjort omkörningar, om man säger landsvägsmiljö, då har det varit riktigt redigt gott med avstånd. Alltså det är ju liksom halvkilometer, en kilometer långa siktsträckor. Eftersom jag vet om att det tar sån tid att göra omkörning. Och det gör det faktiskt ändå om man nu skulle köra så att säga för fort. Så att många har kanske en lite också vanligt misstag. Man har lite stor, hur ska jag uttrycka sig, förhoppning om den egna bilmotorns kapacitet. Det vill säga man tror att den där omkörningen, att när jag trycker gasen i botten, då har jag en raket. Så jag kommer bara flyga förbi dem där. Eller den eller de fordonen då. För att komma till insikt att den där siktsträckan ändå var alldeles för kort. 50 meter, det avhandlas på 2,5 sekund i 70 km timmen. 100 meter 5. En omkörning i sig kan ju ta allt mellan till 10-15 sekunder. Vi pratar liksom hundratals meter bara rent teoretiskt att det ska få plats. Sen har vi då trafiksäkerhet, alltså marginalerna. Så då pratar vi liksom minst liksom halvkilometer. Det är därför det blir i realiteten så sällan när man gör de här körfälts eller ompasseringarna görs. Och när de görs, ja då är det inte tyvärr sällan att de hamnar i nyheterna. Så kan ni förstå varför. Ja, en fråga jag ofta får, det är ju det här att får jag göra en omkörning under körprov, alltså på uppkörningen. Och det är ju alldeles självklart att du får det. Det är ju alltså, när jag jobbar med elever så det är ju klart att om elever ställer frågan så kan jag ställa en motfråga i form av att om du hade körkort i den här stunden, i det här tillfället, skulle du göra den omkörningen? Svarar då eleven ja, okej. Tror du att du kommer behöva köra över gällande hastighetsregler för att utföra den där omkörningen på ett trafiksäkert sätt? Ja, det är klart jag måste. Ja, men då får man ju inte göra det. Så att det är ju det som är. Man får ha det i bakhuvudet. Det finns naturligtvis inga så att här regel eller sägen eller rykte eller något sånt där. Kanske rykte, men det finns ingenting. Det finns inget stöd i lagen, så ska jag säga. Att du inte skulle få göra en omkörning på en uppkörning. Men oftast handlar det ju då om vi tar nu landsvägsmiljön. Att någon kör, och då brukar man kalla det liksom omotiverat långsamt. Ja, men låt säga att du har nu en EPA-traktor framför dig. Och det är klart, kör den då 45. Eller vad säger jag, AM-bil menar jag, och EPA 30. Alltså kör de så här långsamt på en 70-väg. Och har du bara siktsträckan där och allting kan ske på ett trafiksäkert sätt. Ja, då är det absolut. Alltså, det skulle du också ha gjort om du hade körkort själv. Det vill säga, då skulle man gjort den omkörningen eller ompasseringen då. Och det är ju således också så att det är samma på körprovet. Så att det finns absolut ingen regel eller någonting som säger att man får inte göra en omkörning på en uppkörning. Utan ta det så realistiskt som möjligt. Även om jag förstår att det är jobbigt, man är jättenervös på körprovet. Jag försöker tänka att det är en helt vanlig körning. Det vill säga, som du skulle, de problem du ställs för skulle du lösa på så sätt som du även skulle ha gjort med ett körkort. Så tror jag att du är ett steg närmare ditt efterlängtade körkort. Så omkörningar, det första du ska ha i åtanke när du inför en omkörning eller ompassering då, det är det värt det? Gör jag någon tidsvinst av det här? Jag kanske kommer hem 30 sekunder tidigare, 1 sekund tidigare. Och det ska då stå emot att du kanske gör en chansning och kanske kommer hem flera timmar senare efter en krock. Skriva skadeanmälningar, skaderapporter etc. Så den där lilla tidsvinsten kan ju faktiskt sluta med i värsta fall en katastrof. Så tänk, som alltid bakom ratten, tänk efter före. Är det värt det? Gör en tidsvinst? Om inte, vad är det för katastrof att sitta och köra i 65 på en 70-väg? I alla fall. Och
spontant vill man ju tänka det här att man vill ju vara så, på motsatt sida så kort tid som möjligt, synnerhet på landsvägsmiljö. Och därmed köra då för fort, och det måste jag vara väldigt tydlig med att det får man ju aldrig lov att göra. Det är alltså inte okej att gå upp då, låt säga på en 70 landsväg i kanske 75, 80, 90 eller något sånt där, bara för att den här omkörningen ska gå så att säga kvickare och smidigare. För det kommer att bli böter helt enkelt, och det kan ju till och med bli, och det får man ju också ha i åtanke när man är i vägtrafikmiljön, i synnerhet som landsvägar, som vi har ungefär 2/3 trafikdödlighet, det vill säga 66% lite drygt, trafikdödlighet landsvägar, så kan det ju också bli så att den här omkörningen kan ju bli då både fara för dig själv, har du passagerare och eller någon utanför bilen, också fara för andra, och går då att bli vårdslöshet i trafik. Och då är du, har du inte körkortet kvar helt enkelt. Så en hel del om omkörningar, men det är bland det mest riskfyllda momentet du kan göra i vägtrafikmiljön när du kör trafiken. Andra ska vara med på det, att du tänker göra en omkörning. Du ska vara med på andra så att de inte gör en omkörning av dig. Så det är väldigt, väldigt, väldigt mycket att ha i åtanke. Det är ett svårt moment, och ja, det kanske är tur på ett sätt att man inte övar så mycket i det, men nackdelen i det i sin tur blir ju att man inte blir så duktig på det. Så att därför, det är bättre att avvara än att chansa. Så stort lycka till ute på vägarna.